om till vem rättigheterna kring ägande och användning av naturresurser bör tillfalla, samt vilka som har rätt att ta del av resultaten. En sådan konflikt kan både uppstå mellan olika stater, olika grupper inom länder samt mellan olika regioner. En stor del av dagens konflikter är just resurskonflikter. Att hitta lösningar till resurskonflikter är viktigt för den globala hållbara utvecklingen. Det finns olika typer av naturresurser som konflikterna kan gälla. Generellt kan det handla om dessa två typer av resurser. Råmaterial, timmer, olja, diamanter etc. och livsnödvändiga resurser som till exempel vatten, mat, odlingsbart land etc. Resurskonflikter kan vara både efterfrågestyrda, strukturellt styrda och utbudsstyrda. En orsak till att resurskonflikterna uppstår kan vara till exempel att befolkningen i ett land ökar i snabbare takt än vad mat kan produceras. Det vill säga, befolkningsökningen gör att det finns fler människor än vad man kan producera mat till. Detta leder till att det utbryter väpnade konflikter kring de livsnödvändiga resurserna, enligt Thomas Malthus, professor inom historia och politisk ekonomi. Denna resursbrist leder ofta inte bara till konflikter om resurserna utan också till urbanisering, våld och fattigdom. Ofta är orsakerna till att resurskonflikter uppstår inom länder styrda av efterfrågan, strukturer och eller utbud. Vissa syftar på empiriska bevis som talar för att det snarare är överflödet av en resurs än bristen på en resurs som leder till konflikter. Detta kan man se om man tittar på Irak-Kuwait-konflikten, konflikten mellan Liberia och Sierra Leone och konflikten i östra Kongo. En anledning till att resurskonflikter uppkommer är helt enkelt klimatförändringar, såsom till exempel torka och översvämning. Ett exempel på ett land som är extra utsatt är Kina, då deras ständiga miljöförstöring i samband med eventuella framtida klimatförändringar kan leda till interna säkerhetsproblem. Dagens knappa tillgång på fossila bränslen kan eventuellt orsaka spänningar mellan utvecklingsländer och redan utvecklade länder om u-länderna anser att i-länder inte tar sitt ansvar för att utsläppen av fossila bränslen ska minska. Detta är exempel på en resurskonflikt som kan uppkomma i framtiden. Konsekvenser. En konsekvens av resurskonflikter är stora flyktingströmmar. Detta beror i sin tur på klimatförändringar såsom till exempel torka och översvämning, vilka ofta skapar just resurskonflikter då de kan begränsa mängden resurser. Konflikterna i sin tur kan leda till att människor inte bara flyr undan konflikten i fråga utan även flyr för att undgå klimatförändringarna och bristen på resurser. Andra konsekvenser av konflikter kring naturresurser är inbördeskrig, både med och utan internationell inblandning, samt lokala och etniska konflikter. Åtgärder. Olika åtgärder som kan vidtas för att förebygga eller lösa resurskonflikter är ökad handel för att motverka den lokala resursbristen, bättre fördelningspolitik, effektivisering av jordbruket samt urbanisering för att motverka landsbrist. EU spelar en viktig roll i vidtagandet av åtgärder i förebyggande syfte mot resurskonflikter. Detta då organisationen bidrar både som handelspartner och biståndsgivare samt samarbetar med strategiska partners för att på bästa sätt arbeta för säkerheten i världen. Klimatförändringarna är ett hot mot internationell fred och säkerhet, då dessa kan leda till att det blir brist på olika resurser, vilket i sin tur kan leda till att det skapas konflikter om nämnda resurser. De flesta resurskonflikter som finns idag har uppkommit just som konsekvens av klimatförändringar. Därför är det viktigt att klimatförändringarna åtgärdas för att i sin tur undvika framtida resurskonflikter. En annan åtgärd är att samhällen förbereder sig för att klara konflikter utan att använda våld, bland annat genom att se till så att det finns försoningsfrämjande dialoger mellan parter som riskerar att hamna i konflikt, samt att arbeta för god ekonomisk politik och affärsverksamhet. Olika exempel på resurskonflikter är tvisten om resurserna i Arktis, Diaoyöarna, Falklandsöarna samt Kashmirkonflikten. Vi börjar med Kashmirkonflikten. När britterna avkoloniserade Indien delades landet upp i två självständiga stater, Indien och Pakistan. När det skedde uppstod problem om till vilken av staterna som området Jammu och Kashmir skulle tillhöra. Både Indien och Pakistan hade och har fortfarande problem med fattigdom, och området Jammu och Kashmir, som ligger mellan dessa två stater, är rikt på lönsamma resurser. Och många av ländernas floder rinner dessutom upp i Kashmir. Kontroll över vatten är viktigt för ett lands jordbruk.
Allt detta gör att Jammu och Kashmir är en källa till ekonomisk makt för respektive stat, vilket har gett upphov till Indiens och Pakistans intresse för området. Konflikten kring Diyayu är en tvist mellan Japan och Kina. Diyayu, eller Senkaku som det kallas på japanska, är en ögrupp i havet mellan de två länderna. Och den kan man se på bilden här. Det har varit en del av Kina under mycket lång tid. Kina anser att de upptäckte ögruppen på 1300-talet och att det var ett kinesiskt territorium fram till den japanska ockupationen 1895. Under andra världskriget hade USA tillfälligt makt över Diyayu innan de vid krigets slut överlät makten över öarna till Japan. Kina anser dock att de har rätt till ögruppen i egenskap av historiskt arv, eftersom det var kinesiskt territorium under en så pass lång period. I dagsläget är det en konflikt mellan de två länderna om öarna, då det påstås finnas stora oljefyndigheter i området. Detta är därför ytterligare ett exempel på en resurskonflikt, då två länder konkurrerar om ett territorium på grund av olja, trots att ögruppen inte ens är befolkad. Denna konflikt har dessutom gett upphov till oroligheter på sista tiden, bland annat till att USA har lagt sig i. På grund av klimatförändringarna har det även som sagt uppstått resurskonflikter om Arktis. De smältande isarna gör att det uppkommer frågor om bland annat räddningstjänst, sjöfartsleder, kontroll och sjösäkerhet i området. Men den viktigaste hörnstenen är nog de många naturtillgångarna som finns i Arktis och som har gett upphov till en hel del territoriella tvister. De stater som gör anspråk på Arktis är USA, Danmark, Norge, Ryssland och Kanada. Några resurser som gett upphov till ländernas intresse är Arktis stora möjligheter till fiske och valfångst. Men på senare tid har även olika rapporter visat att Arktis kan inneha cirka 25% av världens oljereserver. Och stora fyndigheter av naturgas, och det är just dessa senare nämnda resurser som är de viktigaste intresse- och konfliktskapande resurserna i denna kalla del av jordens yta.